Programmet presenteras av Alcro Bestå. Det enda vi bryr oss om är din röst. True Talent, premiär 23 augusti 2000 på TV3. Välkommen tillbaka till La La Land och en helt sjuk bitchy säsong. Agnes kan inte sjunga. Maria, hon bara lever i sin egen värld. Jag tycker det är jobbigt med människor som inte kan släppa och ge lite av sig själv. Hon ser som en gammal tant. Det kan ju inte gå och tro att man är någon slags Barbie-docka som kan spela på Baywatch eller någonting. Mitt riktiga namn är ju Agnes Nicole. Och jag har mycket av allt. Svenska Hollywoodfruar, säsongspremiär måndag 22 augusti på TV3. This thing's impossible. I can do it. No you can't. No one can. Han trodde på det omöjliga. Don't ever let somebody tell you you can't do something. Not even me. En film om att aldrig ge upp. You got a dream, you got to protect it. I need you out of here in the morning. Dad, where are we going? I don't know. Baserad på en sann historia. Jakten på lycka, söndag 21.00 på TV3. Fyra filmer ikväll, alla talar om Grace, Rocky 4 och Mystery Men. Men först actionkomedin The Inlaws med Michael Douglas. Filmen